I säsongsavslutningen av Bundesöker fru gör programledaren Linda Lindorff återbesök hos årets bönder. Då får tittarna se hur det har gått i deltagarnas jakt på kärleken. Och Först ut är 33-åriga Jennifer Erlandsson som valde åtta år yngre Charlie Guldvinge. Efter parets resa till Malta svalnade känslorna. Men trots det är Jennifer Erlandsson nöjd med programmet och säger att det varit en lång sommar av terapi. Bättre gick det för 21-åriga grisbonden Erik Bäckman som fick starka känslor för brevskrivaren Linnea Åberg. Bara en vecka efter kärleksresan flyttade paret ihop och när Linda Lindor hälsar på pratar de redan om att skaffa barn. En annan som fortfarande håller ihop med sin brevskrivare är får och grisbonden Per Sundin. Han föll direkt för Carola Kolenda och idag har de ett distansförhållande. Båda tycker att det är svårt med avståndet och ser fram emot att kunna flytta ihop i framtiden. Den bonde som stått för mest dramatik den här säsongen är 43-åriga Sigrid Bergåkra. Efter att ha spenderat en kärleksnatt med Erik Bäckman valde hon att gå vidare med sina brevskrivare som hon sen skickade hem allihop samtidigt. Istället hittade hon kärleken i miljonären Paul Mases och några månader senare är de fortfarande stört förälskade. Själv säger Sigrid Bergåkra att hon vill föreviga relationen med en ceremoni samtidigt som Paul menar att det är för tidigt att prata äktenskap. Men att båda har fallit för varandra det är det ingen tvekan om.